could be 16 lös ekohonen. Det tar vi av först. Och sen jag tänker så här att jag ska visa till er hur man gör det med miniräknare också. För att titta, det här är miniräknare-delen så att ni kan titta om ni har gjort rätt eller inte. Så man tar 5000. Multiplicerar med x upp till 7 är lika med 10000. Dividerar vi båda led med 5000. 5000. Alltså där. Så har vi ett där nu då. X upp till 7 är lika med 2. Så tar vi sjunde ruten ur. Vi kan göra på det här sättet. Sjunde ruten ur. Sjunde ruten ur. Eller på det här sättet. X upp till 7 är lika med 2. Vi kan upphöja den till en sjundedel. Och den också med en sjundedel. Så länge ni gör på det bägge två. Så det kommer att funka. Den här blir ett ju. Och då har du den här också tar varandra. Så det här bara du x här. Har du bara x här. Är lika med. Sjunde ruten ur av 2. Så fick vi 1,104 eller 1,1 ser vi bara. 1,1. Nej, 1, ja, 1,1. 104 ser boken. Så jag tar bokens sätt. Och om man gör med miniräknare, 2 upphöjt till 1 dividerat med 7, så kommer det 1,104 också. Så, det finns ett annat sätt att göra. Jag ska visa med min skärm. Det finns två olika sätt med miniräknare. Vad ni kan göra är att ni kan ta shift och sen katalog, alltså 4, shift 4. Så ser ni att det finns olika sätt där, solve. Vet ni redan vad det är x så använd den här. Men om ni letar efter x så använd den här. Solve n. X. Så har jag där. Och sen skriver jag ekvationen som jag har. X upphöjt till 7. Är lika med. Shift. Punkt är lika med. Den där nu då. Alla orangea i FX9750 är shift. Är lika med 10000. Och sen. Parentes. Stänger vi parentesen. Blir inte ledsen när det kommer här. More solutions may exist. Press exit istället. Gör den som de säger. Så kommer ni få svaret där. 1,104. Exakt samma som vi har fått innan. Det annat sätt att göra är att ni kan sätta in dem i graf. Så den första, som ni ser, vi har två ekvationer där. Så vi har 5000. Multiplicerar med x upphöjt till 7. Och den andra är 10000. Som ni ser nu. Sen tar jag draw. Hoppas att jag ser dem. Nej. Zoom. Auto. Jag ser inte dem just nu. Jag ser inte det heller. Så jag tar. Out. Och där är redan där. Jag ser det redan. Så jag kan gissel. Och sen intersection. FM igen. Så ser jag att det blir 1,1. 04 också. Så det finns olika sätt då. Ska göra. Med den här. Att titta hur miniräknaren räknar. Ska räkna B. Med den långa. Sättet. Och sen räkna. Och sen tittar vi igen med miniräknare. Okej. Okay? B. Den säger så här. Exakt samma. Vi dividerar båda led med 2. Med 5000. Medan jag
Jag har svarat på frågan redan. Så har vi 7 upphöjt till x är lika med 2. Och sen vi tar log av båda. 7 upphöjt till x är lika med log av 2. Jag ska förklara. Jag behövde inte förklara. Men om ni har x uppe. Nej. I A här. Vi har x nere. Den heter potensekvation. När det är potensekvation använder ni ruten ur eller rationell exponent heter det. Har ni x uppe som exponent, då heter den exponentiell funktion. Då för att lösa x, ni måste använda logaritmen som vi har här. Och logaritmen, en log i logaritmen säger så här att jag kan ta ner den. Så har jag x log 7. Är lika med log 2. Och dividerar jag båda log med log 7. Log 7. Så har jag x är lika med. Om det är exakt så har jag det redan där exakt. Men vi har ingen exakt så räknar jag det. Log 2 dividerar med log 7. Så får jag 0,356. Är en bok? 0,356. Vi kan göra det genom att använda funktionerna som vi har gjort. Här är den som jag har räknat nu. Kanske kan ta på ena sida istället här. Så att ni ser. Okej. Så. Skriver vi. Shift igen, som jag har sagt, 4. Shift 4, så har jag sålt en där. Så har jag skriver 5000 multiplicerad med 7 upphöjt till x är lika med shift. Är lika med 10000. Sen stänger vi parentesen. Exakt samma som de säger, som ni ser här. Här är det svaret. 3562. Men vi tog bara 3 decimaler. 356. Och om man vill göra med graf. Så gör vi så här. Så, 5000. Multiplicerar med. X. Nej. 7 upphöjt till x. 7 upphöjt till x. Och det är fortfarande tid. Nu ska vi dra. Det går inte. Så har vi. Vi ska bara fixa. Så att vi ser det. Bland mina räknare funkar. Konstigt. Ska vi se. Gesol nu då. Intersection. Fm igen. Så vi ser där nu. X är 0,356. När y är lika med 10 000. Och det finns som sagt olika.